Från en liten by i Kalifornien stiger plötsligt en ballong mot himlen. Ombord är ett paket mörkrostat kokkaffe. Kaffet, det sägs komma från en grupp fjällämlar styrda av djupa kaffetraditioner i norra Sverige. Den mörka brygden som kan utvinnas ur dessa bönor sägs kunna försänka den spralligaste människan i totalt mörker. Men inget kokkaffe hade någonsin nått rymden. Nu svävade paketet mot månen. Och senare samma dag skulle det bli världens första kokkaffe i rymden.